Som vinnaren i vår musiktävling P4 Nästa ska utses. Fem finalister ska skalas ner till en vinnare. Och vi sänder direkt från Gemla Folkpark. Ja! Take your time! Hur känns det nu så här direkt efter? Nu känner jag så här nervositet bara. Nu slappnar av lite. Men också kul att se dem. Hur kul var det på en skala från 1 till 10? Jag får säga 10. Jättekul. Rain pouring down. Linnea S, låten Galaxies.
En låt som är som en underbar kväll då allt vibrerar av hopp och förtvivlan, längtan och förhoppningar. En modern poplåt som andas både hiphop och indiepop. Vinnare av P4 Nästa är Ike, Faller igen. Artisten Ike från Ljungby är den som vinner P4 Nästa Kronoberg 2023 med låten Faller igen. Tack så jättemycket och tack till alla som röstat och varit här och kollat. Tack så jättemycket. Hur mår du? Ja, det är spänt alltså. Jag är jätteglad och otroligt glad. Det är nice med en slags det är en bekräftelse för det man gör liksom. Hiphopparen som gjorde en glad poplåt. Förklara. Alltså jag vet inte, jag bara satt hemma en kväll och lekte med musiken och sen så bara kom det liksom. Alltså det, jag vet inte, det bara föll på plats alltihopa typ. Du ser rätt nöjd ut. Ja, jo visst fan är det. P4 Kronoberg.